Ja, vi gör det. Jag tror det var med Mar nu. Va? Jag tror det var med Mar vi hörde. Ja, du fattar då. Ja, jag fattar. Hoppa ner i den gula, så kommer du upp hit. Jag tror att det var du och Mar vi hörde det, sa jag. Vad sa du, du och Mar? Ja, men din bror. Hon du skriver med på chatten. Oh my god. Hoppa ner. Ja, just det, hon heter Mar. Just det. Nice. Du är alldeles för tidig, Pontus. Liksom. Ska inte du sova, Jonna? Nej, vi ska bara passa fem. Okej, jag hoppar ner nu. Okay. Vänta. Vilken lång... Du ligger på oss tänder. Nu! Nu! Kom igen. Ja! Jag vill bara känna i en timme. Nice. Du var riktigt vit och fina. Det blir som sen. Okej, nu ska vi få den att stanna så du ska... Hålla den dit. Okay. Ja, vad är det du ska? Gör du ska eller? Ja, då... Okej, så, och sen... Kan jag släppa den? Nu, nej. Nej, men okej. Okay. Eller gör det kunde jag. Nej. Nej, du ska stå kvar med den så kuben. Du ska inte hålla den på den saken, du ska... Vad ska du göra då? Där... Ser du min portal? Det är den. Den ska du in i. Ja, det blir lite svårt. Det blir inte alls svårt, bara ta den genom fönstret. Ja, men det är så. Jag bara sätter en... Vad ska jag ta den? Kan du inte sätta den på den 01 där borta? Vänta. Där. Peka, va? Går inte att sätta den där? Jag vet inte. Jupp. Vad ska jag göra då? Jo, så då stannar... fläkten så du kan hoppa över. Tror jag. Va? Vad gör det? Sätt den lasersaken in i din portal. Jag har ingen portal med lasersaken. Nej, men sätt in din lasersak i portalen. Men det finns ingen ställe att sätta den där. Du ska hålla den. Ja, det är du. Nej. Inte där, snälla! Någon! Vad vill jag ska ha den? Jag vill att du ska ha din portal där du har den. Där du har den mörkblåa. Och sen ska du ha den där du hade den innan. Var ska jag ha mörkblåa? Där du har den mörkblåa, där ska du ha den mörkblåa. Okej, det är det. Och sen den andra, den ljusblåa, ska du ha där. Säg nu sätter du den mörkblåa. Yes! Mm. Så, vänta, och sen fixar. Okej, jag fixar detta. Så, och sen ska du hoppa över. Öppnades någonting nu eller vad var det? Nej, allting stängdes ner bara. Så att du inte dör i fläkten. Okej. Okay. Så jag antar jag att så... Och så får det. Yeah. Jag är ett geni. Ja. People call me a terrorist. Others a genius. Vem kallar dig en terrorist? Folk... Skrattar du åt folk kallar mig terrorist eller? Att jag tabbar ut i några minuter. Okej, jag sitter fast. JK, jag har en riktigt bra joke. Fucking prankster of the year. It's just a prank. Är du inne på den stavruten? Nej, jag vet det. Vi ser, med reference, vi är out of control då. Är du kvar, Jonna? Mm. Nice. Men sticker, jag måste sova. Ja, sticker ska ringa upp man. Sweet talk, jag vet inte.
Mm. Du vet inget på dem. Gör det. Vad sa du? Hörde faktiskt. Okej. Okay. Han sa att du skulle ringa och prata med Ma. Hon kan inte heta Ma. Hon heter Ma på Facebook. Vad heter det ditt namn? Kallar du det? Oh, jävlar. I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop. Maybe I shouldn't send you outside of the official testing courses. You are picking up some bad human traits. And trust me, humans only have one good trait. Vad är det då? Död. Alla dör. 5 deep, tell me. I have 14 minutes deep. Brukar jag innan. Brukar du? Gillar du det när du skriver det här då? Får du en känsla av fulländighet eller någonting? Man gör ett annat bort så djup alltså. Ja. Jag tror att det får man bättre genom att du vet. Fast du är egentligen inte där för den. Du är där för hela subben är ju till för. Ja, visst. Tough to. Nu väntar jag inte, vänta, vänta. Sätt den där. Jag har sett den. Du tar inte kliv. Jag ska inte hos nästa gång. Jag vet inte, jag tror jag väntar ett tag. Varför? När ska ni komma upp hit nästa gång? Inte du, Pont. Jag förväntar mig inte att du kommer, Jonne. För du är i Oslo. Och jag förstår ifall du inte kommer. I Hors. Okej, okay. Vi kan inte göra det. Vi måste ha den. Är du kvar, Jonne? Stack han? Nej, jag tror inte han stack. Han gör som jag, han lurkar lite så. Jag tycker det bara är... Du ska inte... Nej, ta... Nej! Nej, men jag var ju klick på... Ja, var det så svårt då? Vilken ska jag använda? Jag har inte använt någon, det kan jag vara villig. Nej, vänta, gå in genom min, gå in genom min. Så, och sen kan jag... Oh jävlar, nej, au. Ja, vad var det fick där då? Så, och nu ska du göra likadant som jag gjorde för dig. Ja, just det. En... Först, han är inte så. Det var inte meningen att göra den. Okej. Go! Ja. Kom igen. Så, och nu kan du gå igenom. Så, ta väck den. Eller så hoppar vi bara ner. Eller vi ska ha en boll. Vi glömde bollen. Fattar ingenting. Vänta där uppe. Ja, jag väntar. Ja. Boll. Vi behöver en boll för. Ah. Jag ser. Pontus, sätt din portal där. Din ljusblå. Ja, där. Där, precis. Så gå igenom din portal. Klicka på knappen. Så, fel, vi ska inte sätta den. Du, sen ska vi göra, nu ska vi göra likadant. Oh jävlar, det kan bli jobbigt. Okej, nu måste du sätta ut den. Sätta ut den där. Redan nu. Sen har vi inte, oj, ja vad menar jag, okej. Men du sa så tidigt. Jag vet Pontus, jag vet vad jag sa. Jag borde inte säga. Jag kan sätta ut den så du landar på den. Jag vet inte vad som ska hända. Okej, du ska sätta ut den när du är högst upp. Inte där, du ska... Du ska sätta den under dig. Inte den. Vänta, han fick sätta. Jag kan inte göra det, du ska göra det. Ja, men du, om du inte från början så är inte jag på att göra någonting. Gå in genom min portal. Så sen... Ja, vad händer då?
Nu ska du sätta din portal där jag menar. Sätt din portal där jag har mina. Vi får inte låta den här bollen gå i sönder därför måste sätta in på andra portalen högst upp. Och sen när jag krockar mitt huvud i den så måste jag sätta en portal under mig. Okej. Okay. Perfekt. Helt underbart. Du kan gå igenom. Döden. Okej, okay, det var inte döden. Mycket. Vad är det då att säga? Vi kan inte vinna. Det var det sista som jag skulle göra. Jag vet inte. Vad förväntar du av dig? Oh my. Jag vet inte mycket. Ändå är det för lite. Eller för mycket mer. För lite. Vad håller du på med Pontus? Snackar du om? Snackar du om? Vänta. Vänta. Du måste sätta... Joel, tummen nu. Ja, tummen och du i The Trollwoods. Bra referens där, Pontus. Det är roligt. Jätteroligt. Lite hilarious. Ja. Vad händer med den roliga referensen? You're the cool man. Ja, ah, skit. Ja, jag vet. Kom tillbaka. Die! Det är trilla ner. Okay. Vänta, stanna kvar. Kolla min sens. Ja, stanna kvar. Så hoppa ner på denna här nere. Ja. Ja, och sen, vänta. Vi ska inte ut. Vi ska hoppa, stå på denna här nere. Ställa bara stå på den. Så, och sen kan vi gå igen. Och sätt din portal där. Pontus, sätt dig. Det kvittar för att du dör nu, för det är ändå min portal som är den ledande. Ja, jag vet. Sätt din portal där. Gå tillbaka. Och sätt en annan portal. Där. Ljusblå, ja. Easy. Åh, oh, fuck mig! Jag har inte det. Jag gör inte efter. Jag försökte säga det innan, men det var inte snabb med uppdelningen. Okej, okay, vänta. Jag gjorde ingenting alls. Nej. Vad är det för fel? Du spelar tillbaka. Du tog väck min portal som höll hela laserbron. Gå ut. Nej, jag gör inte alls. Gå ut och fixa. Ja. Ja. Och kom tillbaka. Ja, vilken är det? Och sätt in där. Ja. Bara sätt din andra portal där. Det är just... Och sen går vi ut och sen ska jag sätta min portal där och sen går vi tillbaka in. Ja, just det. Det här gör inte jag. Så och sen går vi ut. Och sen sätter du din portal. Sätt din portal där. Och framför oss. Och sen sätter den upp. Ska vi gå tillbaka? Nej, vi ska in där. Fast... Ja, det är mycket fel. Kan vi lägga på? Nej, Pontus. Jag tror inte det skulle bli sådana konsekvenser. Jag är det som är minst omotiverad. Det är inte jag förstör först med mig så känner jag, men... Är det här som är? Eller? Vad ska vi göra? Och gå tillbaka. Ja. Nej, vad onödigt det var. Fy vad onödigt. Vem? Ramlar inte ner snälla. Nej, det var just så sjukt onödigt. Irriterat mig själv bara för det. Nej. Så gör jag då. Ja, vad tror du om? Det är skräcksamt. And again. Humans find that an admirable trait.
Det enda sak de inte kan göra, det är återuppliv.